så himla söta. Eller nej, jag hatar dem. Åh, oh, fy fan vad du är jobbig som bara sitter där och smaskar. Vet du det? Va? Ja, det är mig så jävla irriterad, ska du veta. Vänta. Vänta, varför köpte du denna ketchup? Men jag sa ju att du skulle köpa Felix ketchup. Alltså det var ju allt jag begärde på gång. Jag sa ju att jag ville smaka på Felix ketchup, för det har jag aldrig gjort. Men du lyssnar ju aldrig på mig. För jag får ju bara smaka på en slags ketchup. Men nej, det finns ingen respekt i världen. Fattar du det? Ingen respekt. Ful, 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 herregud, ful, ful, ful. Jag är född ful. Hörru, vad heter du efternamn? Kristina Ful. Ja, trevligt. Vad är det? Ja, men släpp det nu, det var för 4 år sedan. Ja, men bara för att du inte har något hjärta och är sådär osympatisk.